Vi öppnar utforskaren och vi ska ta en titt på hur våra dokument ser ut. Här uppe ser vi i vilken mapp som vi befinner oss i. Om vi går i en undermapp så kommer under mappens namn att stå längst till höger. Och vi kan också backa bakåt om vi så vill. För att hantera dokument är det till fördel att skapa mappar så att du kan sortera dokumenten enligt ämne. Man skapar en mapp till exempel så här, högerklicka och nytt och mapp. Du kan också klicka här, ny mapp. Vill du sortera enligt år så är det alltid till fördel att börja med årtalet eftersom man i sorteringen börjar från vänster. Och här vill du ha en till så skriver man så här. Vill du radera en mapp, högerklickar du och väljer ta bort. Här kan du också byta namn. Dokument flyttar man genom att dra dem. Sätt pilen på ett dokument. Tryck, håll ner knappen så att ikonen kommer fram. Och välj en mapp dit du vill flytta den. Du ser texten med pilen flytta till 2009 dokument så att du vet till vilken mapp den kommer att läggas in i. Du kan också välja flera filer samtidigt genom att kryssa i rutan och dra och släppa. Och öppnar vi dokument, öppnar vi mappen så ser vi att dokumenten finns i mappen 2018 dokument. Du kan sortera alla dina mappar och dokument genom att klicka i kolumnen. Du kan sortera och ordna dina dokument och mappar genom att du klickar på kolumnhuvudet. Här väljer vi alfabetisk ordning från Ö till A eller tvärtom. Och här ser vi att siffrorna kommer före. Och börjar vi mappnamnet med till exempel årtal så kommer vi att få dem i rätt ordningsföljd. Du kan också sortera enligt när de har senast blivit ändrad, vilken typ och storlek. Högerklickar du så får du ännu flera kolumner. Om du vill visa innehållet på ett annat sätt så kan du välja här som stora ikoner, extra stora ikoner, detaljerad lista som vi använde nyss eller sammanfattning. Här nere kan vi visa med en förhandsvisning.